dessa skymningstider är tacksamhetens val. På tok för bra har knegar Svensson fått det. I dessa skymningstider finns gott om ideal. Det är bara vi som aldrig håller måttet. Vi drömde oss en framtid så jämlik och så skön. Vi drömde men försov oss och fick avdrag på vår lön. I dessa skymningstider ser vi vår final och slickar upp det skämda valfläskflottet. Den tänkande eliten har tänkt ut sina mått på det de kallar livskvaliteten. Men Lasse, Lasse liten har inget alls förstått, så därför ser han mer till kvantiteten. Det smyger ingen ängel med lyktor kring hans hus. Securitas har vakter som sprider mera ljus. Och Lasse, Lasse liten läser Veckans Brott och känner sig rätt bombad i planeten. Så går vi mot finalen med varsitt kontokort. Går vi mot den allra sista striden och knäpper på kanalen att se vad andra gjort långt bortom våra egna vinteriden. Och den forna vänstern kämpar och skriker och står i, fast det man skriker nu kallas primalterapi. Men vem skriker ut i svalen, kör ut den jäveln fort. Gud signe den enskilda individen. För alla dessa svaga är ljuset svagt att se. Det är svagt för den som arbetslös ska traska. Nu börjar guldet flaga kring namnet SAP och facklorna har brunnit ner till aska. För aldrig smiddes järnet som ännu glöder vitt i Internationalen och i hjärtat ditt och mitt. Låt riksdagsmännen klaga på utsikten och se att små barn får gå utanför och fnaska. Må vi en gång få drömma i sång och poesi och växa ur förskingring och förstening. Må brödets agnar gömma vårt röda raseri. Må gruvans malm nu ropa ut vår mening. Vi drömde oss en framtid så jämlik och så skön. Vi drömde men försov oss och fick avdrag på vår lön. Må vi en gång få drömma i sång och poesi och arbeta i glädje och förening.